Varmt välkommen tillbaka till Fantasytuben. Det är ju sommar, det är regn och det är uppehåll i Allsvenskan och allting vi har är några brödsmulor av träningsmatcher som vi inte kan dra några som helst växlar av inför återstarten av Allsvenskan. Så jag tänkte jag slänger ihop ett litet quiz. Quizet kommer vara lookalike och er uppgift är att gissa och försöka få så många rätt som möjligt på vem det är som är lookalike helt enkelt till den bilden, den personen eller den kändisen som jag kommer visa. Så jag kommer visa en bild. Jag kommer berätta vem det är och så ska ni på några få sekunder bara spontant bara gissa vem det kan vara som är lookalike och ni kommer se ett litet tema vad det lider. Men vi hoppar in här och vi kikar på och det första är Victor, alltså Wolverines grymma bror. Alltså han är inte bara grym rent grymmässigt utan han är ganska grym till sin personlighet. Så vem i Allsvenskan tycker ni är lookalike och hör ni hur det tickar nu? Så tick, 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 tick. Givetvis är det Bussanello i Malmö. Jag tycker de är ganska lika. Jag tycker ändå att ja, de skulle kunna vara bröder helt enkelt och ja, gå på varandras körkort och så vidare. Så hyfsat nöjd med den i alla fall. Jag kommer dra några till och har du andra lookalikes eller tycker att den här quizen är kass så berätta det för mig. Men det är i alla fall inte lika kass som regn och uppehåll i Allsvenskan. Så vi hoppar vidare. Och frågan är den här, den tror jag många tar. Det är en stor personlighet inom svensk fotboll som på sin korta tid har riktigt hunnit sätta avtryck. Och jag kan inte hålla med om att jag håller med om allt hat och sånt som uttrycks mot honom. Men kanske är det så att han vill ta vägar i svensk fotboll som alla andra inte är helt nöjda med. Framförallt inte supporterkulturen. Så vem tror ni det är som är lookalike till Alfons pappa? Givetvis är det före detta statsministern Fredrik Reinfeldt, svensk fotbolls framtid. Vi hoppar vidare och så har vi Martin Olsson och det finns en kul story på Twitter där någons flickvän hade sagt, eller sambo eller vad det var, att han är ju väldigt lik den här personen och kanske är det så att det finns naturliga orsaker till att de här är lika varandra. Men kan du tänka på någon i Allsvenskan som är lik Martin Olsson från Malmö? Så får du en sekund till betänketid. Givetvis är det brorsan, Marcus Olsen, lika som bär. Man får säga att de är hyfsat lika och grattis och även till den tjejen som uttryckte som vars pojkvän eller vad det var ädelt twittrade om det och gjorde bort henne på Twitter. Det är givetvis bröderna Marcus och Martin. Vi fortsätter här på temat också och nu är en spelare som hyfsat lik skulle jag säga. Han spelar i Häcken, han har kanske haft något av ett genombrott i år och jag tycker ändå att han är hyfsat lik. Så kan du gissa den så är det ganska bra för det är en liten högoddsare skulle jag ändå säga. Men spelaren i Häcken är trumvirvel Sonko från Häcken. Jag tycker att de är hyfsat lika. Det kan ni väl ge mig. Hyfsat lika. Det är ju lite brist på spelare, inte så många spelare och ja, jag gjorde mitt bästa men hyfsat lika i alla fall skulle jag säga de här. Sen har vi Marti Cifuentes här i Hammarby och han är lik en skådespelare, som har varit med i Star Wars. Han var också med i serien Heroes som handlade om vanliga människor som fick superkrafter eller som upptäckte sina superkrafter. Och det är helt enkelt Greg Grunberg från Heroes och Star Wars. Vi hoppar raskt vidare. Det är Pippi från Villa Villekulla och någon som kanske har en hyfsat lik frisyr. Med den ledtråden så tror jag att du kan räkna ut att lookaliken till Pippi Långstrump i Allsvenskan 2023 är givetvis trumvirvel igen. Nanasi. Mycket lika framförallt i frisyrerna. En stor cred till Nanasi som får till de där lockarna. Det kan inte vara helt enkelt tänker jag. Man undrar ju hur mycket hårprodukter och hur mycket tid han spenderar framför spegeln för att få till den där frisyren. Sen har vi Swiss Beat. Det är någon i Allsvenskan som han är lik och har ni märkt ett visst tema på vilka spelare från ett visst lag som kommer så kanske det är lite lättare. Men jag tycker ändå att Swiss Beat är grymt lik Cornelius i Malmö. Så tittar man på dem framifrån så ser de ganska lika och medan regnet smattrar här uppe så hoppar vi raskt vidare till nästa. Det är Tweety Bird, en kycklingmö, som är extremt lik någon som är gulklädd också, men faktiskt har bytt till det blåa stället alldeles nyligen nu under fönstret. Givetvis är det alldeles våran egen kycklingunge Otto Rosengren. Välkommen till Malmö, Otto, säger jag. Han spelar moget, han spelar tufft, men han ser inte så tuff ut, det får vi väl i alla fall säga. Han ser snäll ut och det såg vi inte minst när han såg ut som en oskyldig liten duvunge i förhållande till Sebastian från Göteborg som hade ett och annat att säga till honom där efter matchen.
Vi kikar vidare. Bart Simpson, och jag skulle säga att den här spelaren har lite av Barts personlighet. Alltså kanske lite... Han vågar ta till handling, han vågar ta saken i egna händer och vågar sätta prägel på situationer som han är i. Och en frisyr som står ganska rakt upp, så vi önskar dig krya på dig och hoppas att du kommer tillbaka. Hoppas att Allsvenskan 2023 inte är slutet för dig, utan att det blir 2024 för AC. Anders Christiansen i Malmö. Lika som bär i personlighet och i frisyrer. Och avslutningsvis en liten bubblare. Vi får vända oss utanför de svenska halvön och kika ner lite på kontinenten. Och det är en spelare som både delar nationalitet, tror jag, och även personlighet kanske. Och lite frisyr ändå. Det här är två personer som när jag ser dem isär så är de väldigt lika. Jag tänker alltid när spelaren spelar i Manchester City att han ser ut som Tintin. Men de är inte superlika när man ser dem så här. Men De Bruyne, ja, hyfsat lika i alla fall. Det finns likheter, kanske rent av. Så det var allt för idag. Tack för att du var med. Dra gärna like, prenumerera gärna. Jag jobbar ju på att nå upp till 1000 prenumeranter. Och är det så, då tänkte jag berätta vad meningen med livet är. Så jag tänkte inte kasta dig i ansiktet på någonting. Men vad jag skulle säga det är. Så jag återkommer om det. Men gillar du så dra gärna like, trycka på prenumerera. Så ses vi mer. Vi får se om det blir några fler videor framöver innan allsvenska uppehållet. Inte riktigt säker på det med tanke på semester och sånt där. Så inte riktigt möjligt att spela in. Men håll till godo. Lycka till i Allsvenskan Fantasy. Följ mig på Twitter så missar du inget som jag gör. Och prenumerera och så vidare. Så säger vi stort, stort tack för idag. Och lycka till med sommaren.